Da skal vi vende blikket østover vi og til den svenske byen Malmö som herjes av skyteepisoder, bomber og angrep. Lørdag ble som kjent en 15-åring drept og en jevnaldrende kamerat havnet på sykehus med livstruende skader etter et gjengangrep. I går ble en gutt under 18 år skutt og skadet, og politiet i Malmö får nå hjelp fra kolleger fra andre steder i Sverige, mens Danmark innførte kontroll på grensen fra Malmö og over broen til København. Ardavan Korsnod, du er medisiner og kriminolog ved Universitetet i Lund og Malmö. Du skrev i sommer at det var lite som tydet på at skytingen i svenske byer hadde nådd toppen, og det kan vi jo trygt si at du fikk rett i. Hvordan har det blitt slik? Hvorfor det har blivit på det här sättet är lite besvärligt att svara på ur ett akademisk synvinkel då vi inte har några studier. Men om vi ska spekulera på detta så handlar det nog om ett antal olika faktorer. Det handlar om att Sverige har under väldigt lång tid haft enorma mängder skjutvapen som har kommit in i landet. Och tillgången till skjutvapen är extremt hög. Det handlar om att våra politiker i åratal och decennier fullständigt glömt bort förorterna i Sverige och de som växer upp där. För det är ju de som idag håller i de här skjutvapnen, och det är ju också de som idag mördas av de här skjutvapnen. Så det handlar om en svensk naivitet hos beslutsfattare och politiker samtidigt som vi har god tillgång till skjutvapen. Så her har det blitt sviktet i så godt som alle ledd, høres ut som på deg. Det stemmer. I nästan alla led så har det varit problematiskt. Vi har inte haft tillräckligt med resurser. Vi har inte haft tillräckligt med förståelse på beslutsnivå. Och anledningen till att jag säger beslutsnivå är för att redan på 1990-talet så fanns det flera akademiska rapporter och även flera underrättelserapporter inom polisen som beskrev situationen som allvarlig och att läget skulle bli betydligt mer allvarligt inom ett par år. Men detta har fullständigt ignorerats. Vi har varit i kontakt med politiet i Malmö, inte fått något svar på vår hänvändelse dit, men till media har politiet sagt att de menar helgens sprängning och skyteepisoder skyldes kamp om cannabismarkedet i byen. Tino Sanandaji, du är samhällsekonom och författare av boken Massutmaning eller Massutfordring då på norsk. Hvordan forklarer du de nærmest krigslignende tilstandene vi ser i det ellers så fredelige Malmö? Jeg skulle for det første ikke si at det er krigsliknende. Det er visserligen så at det er ufattbart mange sprengninger, og de har tilgang til militærvapen, men det leder jo enda tankene fel. Jeg tycker at använda ordet krig, eftersom det handler om extremt grov brottslighet som inte har en politisk koppling. Och det är värt att säga då, hur har vi fått i vart fall så pass våldliga tillstånd? Ja. Jag skulle säga att förklaringen är ganska enkel. Orsaken är invandring. Och man kan säga att människor säger att man ska inte förenkla och man vill inte ha enkla förklaringar, men det är också så att ofta är ju den riktiga förklaringen enkla. Det är ju Ockhams rakblad. Vi vet att någonstans 90% av de som begår gängskjutningar har utländsk bakgrund. Vi vet att det har knappast ökat bland etniska svenskar som fortfarande är 80-85% av befolkningen i Sverige och fortfarande hälften i Malmö drygt. Och däremot vi ser att när invandringen, när den demografiska förändringen sker och en större andel av befolkningen består av invandrare, så är den här gruppen mycket mer benägen att begå brott statistiskt. Och i takt med att den här gruppen blir större så växer problemet. Och ändå finns det en extrem tendens i Sverige att det här kan inte man acceptera, utan man ger indirekta förklaringar som att säga vapen. Men om det bara förklaras av vapen, varför begår inte svenskar då fler våldsdåd? Och de här vapnen kommer ju genom Tyskland och Danmark. Varför begår inte de tyskar och danskar de här brotten?
Utan där måste man faktiskt vara ärlig med vad förklaringen är. Men hvor stort rom er det for å peke på at innvandring da skal være hovedårsaken? Ja, den fremste beviset er jo at titta på hvem er det som begår brotten. Vi ser at nesten alle er invandrere, 90%. Og vi ser ingen økning blant svensker. Så skulle man si at hadde det ikke kommet invandrere, så hadde svensker i stedet gjort exakt samme sak, trots at vi ikke ser noen svenske gjeng. Det tycker jeg faller på sin egen orimlighet. Det är klart att om man ser att nästan alla som begår det här är invandrare, om man ser att det ökar över tid, om man ser att det är koncentrerat invandrartäta områden och städer som Malmö, då är förklaringen given. Att man inte vill erkänna att det är invandring och försöker hitta efter ursäkter, det har ju snarare en ideologisk förklaring. Det vill säga att de som inte vill erkänna att det här beror på invandring, det är nästan alltid människor som stödjer generös invandringspolitik, och då är det svårt och smärtsamt att erkänna att någonting man tycker om av andra skäl och idealistiskt kan ha negativa indirekta effekter. Kosnod, som kriminolog, är du enig i den måten att skriva historien på? Jag är enig med Tino till en grad att invandrare i Sverige är överrepresenterade i brottslighet, det vet vi. Och precis som Tino säger så har vi även, vad gäller gängbrottsligheten, så är den absoluta majoriteten, om inte alla, har invandrarbakgrund, både de som skjuter och de som blir beskjutna. Så där i ligger det absolut inga konstigheter, och jag har varit en av de få kriminologer som alltid sagt detta, att invandrare är överrepresenterade i de här brottsligheterna. Så där håller jag fullständigt med honom. Sedan är frågan om vi hade stoppat invandring, hade det hjälpt? Och vad jag menar ur en akademisk synpunkt är att vi har inte stoppat invandringen, så jag vet inte om det hade hjälpt. Men blir man kriminell av att vara invandrare, eller är det vad som möter en i Sverige, eller handlar det om vad slags bagage man tar med sig när man kommer till Sverige? Ja, det där är ju absolut multifaktoriellt, och där har vi flertalet studier. Det handlar till viss del om miljö, det handlar till viss del om genetik, det handlar om vilken kultur och vilken bagage man har med sig. Till exempel vet vi att i vissa studier som har gjorts så har invandrare, om inte överrepresenterade, så har de utgjort en stor del av de som har blivit dömda för våldtäkter till exempel. Och där kan det ju handla om till exempel en kulturell bit, och att man inte har samma respekt för kvinnan i de kulturerna som vi har till exempel i Norden. Så det är multifaktoriellt, ingen tvekan i det. Sanandai, i norsk politik så har man ju brukt uttryck som svenska tillstander. Du ska få slippa att ta stilling till den ordbruken, men vi har inte sett de samma tillstande som vi ser i Malmö, varken i Danmark eller i Norge. Kommentar till det? Ja, Norge har absolut inte sett. Danmark är någonstans mitt emellan Sverige och Norge. Det vill säga att de har en del inhemsk gängvåld också. Och nu har ju de från Malmö börjat exportera specialister och på sprängningar och annat till Danmark. Men vad det gäller Norge så tycker jag det är helt rimligt att man använder det här begreppet svenska tillståndet, för att det här, om man går tillbaka en generation, så fanns ju inte det här på så här stor skala även i Sverige. Utan då handlar det om att vi hade i genomsnitt 4 vapenmord i kriminell miljö varje år. Och går vi tillbaka, då var det ännu färre. Och nu har det gått till 45 förra året, 40-45. Så det är en tiodubbling på en generation. Mm. Och sprängningarna är ju nu högst i Västeuropa. Och även gängmorden är troligen högst i Europa per invånare. Och det är naturligt att norrmän då pekar på Sverige och observerar att det finns ju någonting som har hänt där och att ni vill undvika det. Och jag skrev också att i Sverige för 20 år sedan, då gjorde vi tidningsartiklar om våldet i franska förorter, i invandrartäta förorter. Och då beskrev man det som någonting som var väldigt och exotiskt och avlägset. Och de som jämförde med, som
din andra gäst var inne på, de som jämförde det här och varnade för att det här skulle kunna uppstå i framtiden även i Sverige, de hånades och avfärdades. Och nu vet vi att det har hänt i Sverige. Så finns det ett skäl för Norge att fundera på det här och inte upprepa Sveriges misstag. Och för er är det ju extra viktigt kanske att fundera på vad är förklaringen. Och jag hoppas i alla fall att norrmännen inte kommer ha samma, vad vi kallar det, tabu och säga ja, det här, vi vill inte riktigt veta vad det här beror på, vi kommer inte forska på det, utan när det väl händer, då säger vi nu har det hänt, vi vet inte riktigt varför, vi har inte gjort några akademiska studier, därför går det inte att säga, det har på något sätt bara hänt, det här helt exceptionella utvecklingen. Da som jeg sier takk til deg, Tino Sandandai, samfunnsøkonom og forfatter av boken Massutmaning, eller Massutfordring, og takk også til Ardavan Korsnod, medisiner og kriminolog ved Universitetet i Lund og Malmö. Svensk politi har i alle fall nå igangsatt det de kaller for operasjon Rimfrost, så får vi se hva slags resultat.